med i videon. Och känner upp om vi kan lämna till en video. Och det är väldigt mycket bråk här i bakgrunden. Ville ju två. Och Pogba skjuter i mål. Mål! Ja, mål! Pelle gör mål. Mål! Känn dig att... En elva gör mål mot en mål. Jag känner dig. Helvete alltså. Ja, det här är sjukt. En av. Men jag tror ändå Oliver vinner den här matchen ändå. Vänd dig. Oliver vinner den här matchen. Nej! Jag missar. Victor Hellman domare. Och så är det att det är en lampa här i mitt i allt. Det är typ en skugga från lampan upp i taket. Ni kanske inte ser så jättebra. Åh, det är straff! Ja, egentligen kanske, men... Alltså, jag kommer fan rage om inte jag vinner. Den jäkla lampan är i vägen. Jag vill ta bort lampan jävla ändå. Släck lampan. Ja då! Okej, de passar. Det här är alltså hans lag. Nej. Ni får like igen den här videon, inte för min skull. Åh jävla, jag glömde att filma den. För Milos skull och för han är så himla sjuk i huvudet. Och vi håller väl på nära. Men varför lägger jag upp den? Han är lite knäpp ska säga, men vad fan gör du? Men filma här istället, jävla. Han kan svära, det kan ingen annan. Ja, men det kan ingen annan, men jo, det kan någon, Jesus. Men han vill ju inte, för han är ju snäll. Okej, Jesus, han är i kyrkan, och de som är i kyrkan svär inte. Ja, han är men, kyrkan, i alla fall. Ställ dig upp! Okej. Ställ dig upp! Och det är gudkort på Kristoffer. Åh, jävlar, vilken jävla. Och de kör lite sånt här skit här. Med lite fotboll och skit. Men det är så jävla tråkigt. Du får inte svära, Pelle. Men det kan vi göra. Jag kommer ta bort svärorden. Jag kommer ta bort svärorden. Det kommer att låta såhär. Jag måste redigera den här videon bra, så det här kommer inte gå. Men i alla fall. Jag tror inte jag kommer filma med. Nej, varför gjorde du så för? Jag tror inte jag kommer filma med och ha det gött. Han måste redigera ganska mycket. Jag måste redigera jävligt mycket. Hej då allihopa. Hej då everybody. Hej då. And everybody stays bright.